Men vi kan väl prova, ska vi se. Ska jag vara nervös eller vad ska jag? Ja, nervös, det beror på hur du känner. Men här har vi lådan, eller the box som det heter idag. Ja, okay. Precis. Och då har man en liten, titta här, ska vi se vad vackert det är, va? Titta, det står till och med här. Det här står till och med, det är gjort såhär. Sawing a lady in half, såga en dam i tur. Nej, det är inte riktigt. Nej, det är inte riktigt så. Nej, precis. Inte, du känner inte så. Därför så gör vi så att vi sätter på den här. Då står så här, sawing a programledare in half. Jag gillar publiken, va? Ja, eller hur, va? Ja. Det är så enkelt så här. Du behöver bara egentligen bara kila ner den här lådan här på något sätt, och du ser det är lite trångt här, va? Förlåt? På rygg eller mage? Lägg dig på rygg, det blir nog bättre för dig, tror jag. Så att du känner att du har lite så ner där, trycker på lite grann så. Ner. Du får kavajen pressad också på samma gång, så det är himla tur det. Ja. Så stänger man till lilla fötterna så här lite grann så, känns bra, va? Och du ska såga i tur mig nu. Jag tänkte jag skulle såga i tur, inte såga faktiskt. Jag tänkte jag skulle göra lite mer blodiga på något sätt. Vi fick en recension här för några veckor sedan. Så att det här var ett ofarligt program. Ofarligt program? Ja. Upp till nu då? Okej. Okay. Ja. Okej. Okay. Ligger du bra? Ja. Du känner nu en ganska intressant grej. Du kan inte röra dig, eller hur? Nej. Nej, det är det som är själva idén. När du väl är i lådan så kan man inte röra sig. Och i söndagsöppet kan ingen höra dig skrika. Nu är det jag som bestämmer det. I söndagsöppet kan ingen höra dig skrika. Och för att kunna göra det måste vi också ha lite stämningsmusik också. Åh. Oh. Att det ingen såg, utan vi kör en liten sån här grej istället. Okej. Du har testat den här innan? Aldrig. All right. Då kör vi! Ah! Det gick bra. Är du säker? Det gick bra. Är du säker? Ja. Okej. Okay. Oj. Oh, programledarsmet. All right, vi kör. Kom igen. Åh, titta. Det känns lite konstigt ändå. Ja, det gör det, eller hur? Jag ska berätta varför det känns så himla konstigt. Titta nu noga här. Aj! Oj, oj, oj! Ryggen, ryggen, ryggen! Ah! Erik! Ja. Oh. Mina damer och herrar, John Howdy! Nej, det är ju du! Kan du sätta ihop mig nu? Kan du sätta ihop mig? Ja. Kan du sätta ihop mig? Ha så kul du. Det blir lite julpaket här. Hej då!